en hotfull Robinson-statyett, dödskallar och skrämmande atmosfär. Det nya örådet har onekligen en dramatisk inramning. Men faktum är att det är mer än bara själva utrustningen som kan få blodet att isa på deltagarna. Den exotiska lagunen kryllar av giftiga djur och redan under byggnationen råkade scenografen illa ut. Jag har själv blivit biten av en tusenfoting i tån för den bodde i min sko. Men den var inte så giftig så det var som 10 getingar. De är ju giftiga i Malaysia till exempel och då mår man inte så bra. Men den här gick över ganska fort. Hur stor? Den var väl så stor. Ola Hultén är stor och stark och klarar sig alltså undan med en rejäl smärta och inget mer. Men för en känsligare person hade det kunnat sluta med döden. Jättetusenfotingen är dock långt ifrån farligast runt lagunen. Häromdagen hittade produktionsteamet en dödlig manet alldeles i närheten och dessutom finns det gott om giftormar och skorpioner. Risken för malariasmitta från myggen är det som är allra värst. Men programledaren Linda Isaksson är van vid farorna. Jag har verkligen varit i sån här miljö många gånger förut och det är klart att det finns konstiga insekter och farliga djur och sådär, men ofta så händer ingenting. Och jag menar, man får se sig för. Det är samma sak som du är ute och snorklar över rev och såna saker. Det finns saker du kan sticka dig på och det finns djur som kan göra dig illa och sådär. Men man får vara lite försiktig helt enkelt.